Ni, det här är faktiskt en väldigt rolig nyhet. Nu är det nämligen äntligen ka kartlagt. I över 500 år har ju vi alla undrat och twistat om Mona Lisa. Ler hon? Är hon hemlighetsfull? Vad är det, hon känner? Vad är det vi ser bakom det där leendet? Forskare på tyska universitetet i Freiburg har kommit fram till svaret. Mona Lisa är glad! <laughs> I undersökningen så har man kommit fram till att 97 av de de som som har då, de här expertmänniskorna som har på bilden upplever att hon är glad. Mm, Neuroforskaren Jörgen Kornmaier säger att det är häpnadsväckande om det här resultatet. Vi är bara glada att hon är glad och att vi är glada. Ja, men eller hur? det var väl roligare än något alternativ i alla fall. något